Yes, nu är det lördag morgon. Det öppnar om typ 2 timmar ish. Ja, det är sjukt. Jag är taggad. Jag har inte sovit i natt. Det här är typ del 2 eller 3, jag vet inte. Vi får se hur många delar. Ja. Men vi är taggade. Emily prismärker det sista. Hiro's bord ser laddat och redo ute borta. Ja, det är bra. Annas bord ser laddat ut. Det är riktigt, jag gillar dina gosedjur här, Hiro. Det här är riktigt bra priser alltså. Ja, det är en mässa handlar om. Det ska vara bra priser. Fattar du sugen när jag är på de här megamansamla bilderna? Det är bara 50 spänn, du får inte ens... Har du sett IV-amerikanskt också? Ja, den där är... Det här kommer att bli grymt. Vi ska väl snart gå en liten tour innan det öppnar. Ja, kolla när andra säljare dyker in. Laddad? Jajamän, bra. Hiro's bodyguard, typ. Det behöver man. Det kommer komma en massa gaminggrannar fans här snart. Ja, det var... Martin Lindell skulle vara här och signera böcker. Ja, just det. Ja. På Nostalgibutiken, va? Ja. Skulle han sitta, tror jag. Och Freeplay ska vara här också. Ja, det har jag hört. Flipper och grejer. Ja. Nej, det kommer bli en helt galen dag det här. Alltså. Det kommer det. Men vi tar ett varv, vi ser om vi hittar Kattis. Vi ska se vad som händer på scen. Vi får ju filma kön. Ja, men det är mycket vi ska göra. Let's go! Eller vad säger du, Emily? Yes, let's go! Min kompis Niklas! Och du, här, och du har PBM deluxe! Ja, några stycken. Det här måste vi ju promota alltså. Måste ju tömma lagret lite. Ja, du är som mig, du har för mycket lager hemma. Yep. Men gud vad kul! Och du fixar ju och donar med dem. Du har ju varit med i våra videos förut. Ja. Så har man sett dem så vet man att du är duktig på att fixa och laga och ha sig. Och du har med dig spel också. Det är de här lådorna jag kollade i för länge sedan, va? Eller? Ja, det är nog värre än så. Det här är... mer grejer. Oj, får man kolla lite eller? Det här är ju sjuka grejer. Du har sett, men, Jack Tracer till... De andra... Kom och kika på den här. Så. Du har inga priser på de här eller? Jo då, det finns. Det finns, men gud. Ja, det står. Ja. Vi ska se. Till exempel. Oj, jävlar, nej. Vad har vi här? Skojar du med mig? Nej. Men gud, är det... New in box. Skojar du med mig? Nej. Men vad i helvete? Det är allting här, en new in box. Nej. Jo. What? Aldrig använt, aldrig öppnat. Nej. Det här är ju sjukt. Ja, det här är helt sjuka grejer. Det är sånt här man aldrig hittar. Men vad tar du för de här då? Har du det är min kompis som är med, John, ja, som säljer de här grejerna. Det är mer här alltså? Ja. Nej, men nej. Jag tittar inte på de där. Men helvete. Lådan på en gång. Men helvete. Vad har du mer då? Ja, det... Nintendo står det där ju. Ja, det här... ja just det. Men kolla, vi har en till sen. Ja, men visa mig lite. Det jävlar. Ja, det är sådana här kontroller, ja. Ja. Men gud. Vad är det här då? Det... Nej. Adaptrar. Det är ganska... Det är säkert många. Så man kan spela en portspel på... japanska spel på din NES. Wow. Ja, nu. Ska se vad vi hittar för grejer. Ja, men jag... Det är så mycket kul prylar ändå. Verkligen. Spelkontroller till Sverige. Men han kopplade till Sverige. Men han skickade hit massa lådor. Och de har stått åt min fru i hans tennisgarage. Det är sjukaste bordet, Carl. Det är sjukaste. Det kommer bli värre, säger jag bara. Det här är fortfarande... Ja, nu är det bäst att gå nu, Carl. Kan vi dyra? Ja, men jag ser det där. Det är samma shipping box med... Ja, herregud. Så då är det så här... Alltså, PC Engine-spel som man... Så, ja, det är alltid populärt. Laster Master. Ja, nice. Ja, men du har koll på priserna i alla fall. Det känns som du har... Det var Niklas som har fått sätta det. Ja. Jag... Shadow Dance. Ja, nice. Sjukaste grejer det här. Nice. De har liksom New Old Stock med typ Mega Drives och allt möjligt. Pal mot den där. De har typ 600 där för Broglands nya Mega Drives. Ja, det. Sen har Super Nintendo som fortfarande inplastade. Nej! Alltså, då, alltså, de är ju... Får vi visa? Det här är liksom, måste ju dokumenteras. Här har det till exempel en Carl, kolla här då. Kolla här då, Carl. Super Famicoms nya. Herregud. Ja, men herre... Vänta. Vänta. Åh, oh, oh, gud. Ja. Wow. Det är ju sjukt. Vad tar ni från här då? Det har ni kanske inte satt än, eller? Va? Två. Ja. Jag tycker du nämnde två, va? 200, tack. Ja. Wow. Två kronor. Ja, men herregud, vilket bord. Det är ju sjukt. Vi utser er här med nu till Retromanias unika säljare. Helt sjukt. Som sagt, det blir roligt när ni öppnar nästa låda sen. Ja. Vad är det lådan då? Ja, vi trodde inte det kunde bli värre, men här har vi Famicoms också.
Ja, det är helt... Där har du någonting. Ja, det var väl kanske inte dygripen. Nej, det var jag inte riktigt dygripen. De finns igen nu, men de PAL alltså. Ja, men PAL... Alltså, Mega Drive är också PAL modifierad. Men den Hong, alltså, det är Hongkong-marknaden. Ja. Fem, ni kom bort. Ja, han är cool. Återigen, alltså, jag kan inte priset. Alltså, att Niklas har... Niklas is the man. Ja. Och sen hittade jag ett spel till som jag inte vet var det hamnar någonstans. Nej, det kommer nog från någon av de här. Ja, det. Den har trillat ur den. Då får vi kolla varje gång. Så. Det är schyssta shooters här liksom, det är bra grejer här. Ja, det är också bra. Vi kanske måste leta på lådan med alla Mega Drive-spel. Ja, ja, det tycker jag ni borde göra. Ja, gör det. Men jag kommer tillbaka. Vi gör så här att vi bara packar upp dem och lägger dem så här på sidan. Så. Den här lådan är helt bizarro. Det är Bio Billy, Adventure of Bio Billy, japanskt. Nya, skulle säga att de går för 1000-2000 kronor styck. Kanske mer va, Carl? Ingen aning. De var lite dyra på nätet. Ja, men nu har nog priset gått in ganska mycket efter den här. Ja, det här är, jag är helt... va? Ja, men sluta. Ja, alltså, ganska många. Ja, men det är ju, hur många lager är det? Får man en sån för? Ja. Det är bra. Ja, det är jättebra. Ja, det... Sen har vi... Oj, det är ju kontra. Den är ju också värdefull. Den är ju lite rörig. Det är ju lite rörig. Jag vill inte rycka någon annans grejer. Jo, Carl, det vill jag. Försiktig. Du går gal in, säger jag bara. Jag säger så här, jag tror att du förstår värdet mer än vad jag gör. Ja, ni hade mer Tracer där, jag tittar. Ja, 500. Ja, det var ett bra deal av mig då. Det var ett bra deal. Vad är det som ligger sjukt många av där då? Ja, det är det som är så... Det är Michael Jackson. Ja. Vad tar ni för dem? Ja, vi måste nästan ta fram det. Dåligt att pressa liksom. Du är stum eller? Ja, du har tappat tal på många idag. Du ska ha quiz ikväll. Hur ska det här gå liksom? Du... Ja, jag tror att det kommer nog köpa ett. Det är ganska billigt. 300 spänn. Ja, faktiskt. Billigt. Nej, det tog stopp där i botten. Nej, jo, det är bra. Men jag har en låda till. Lunalander. Heavy Unit. Jävlar. Ja, just det. Den fanns också. Så kan du ju köpa ett jättebra spel också. Vi har ju MotoGP. Ja, precis. Det är så här. Swish. Ja, jag vill ju knippa ett. Ja, visst. Ja. Du får inte få äran att välja, vilket du tycker. Vad det här är nästan. Ja, de vet ju vad det kostar alla. Eller ja, jag vet inte. Jag är lite orörd. Jag är glad att de tar bra, rätt priser i alla fall. Där har du swishlappen. Där, vad är det för spel? Det är Lunalander. Det var tydligen rätt så ovanligt. Ja, men de flesta Gameboy-spel av lag japanska är ovanligt. Vad tar ni för den här då? Ja, det satt en lapp på den, du vet ju. Det står ju några där. Det står ju några där. Ja, det står 4. Grattis kompis, vet du? Linda. Linda, tjena. Du håller upp dörren till mig här. Så självklart. Det klassiska inslaget, du måste filma kön. Liksom. Kan Henrik titta till det där? Tjena allihopa! Hype! Titta, här kommer kön. Titta, tjena, tjena! Jäklar! Och det öppnar ju 9.30 här då. Titta, det är ju fantastiskt. Långt där borta, och jäklar. Snyggt. Så att det här blir ju grymt alltså. Men nu går vi in i värmen, det snöar idag. Ja, men tjena grabbar! Jag är alltid glad att ni är här och säljer. Det här kommer att ligga många fina spel, eller hur Dennis? Jo tack, det... Ja. Det blir lite fler än vad det var förra året. Oh! Har inte för höga förväntningar. Jo, det har vi alltid. Men här har vi ännu mer bord, Emelie. Är det inte typ så här 200 bord här för mig, Kattis har sagt? 200 bord, 100 unika säljare. Det är ju galet ju. Och det är ju så skön blandning. Det är ju liksom inte bara tv-spel. Det är leksaker, det är tidningar, det är musik, allt möjligt. Oj, va. Du skriver det bästa bordet. Ja, härligt. Vad är det bästa du har då? Om du får marknadsföra dig själv här. Jag gillar den med nyställ där. De var ju riktigt fina. Oj, ja. Kalle Anka-spel. Alga. Jag antar att det är gammalt med tanke på att det kostade 4,85 här någon gång i tiden. Du får väl sätta på minst 2 nollor efter, men det räcker kanske inte riktigt. Oj, oj, oj. Någonstans tror du mellan 500-600 eller ja. Då blir det är ganska bra. Ja, men jättefint. Tack så mycket. Vi ser mer grejer här. Tintin på VHS. Här har vi mycket
figurer och grejer. Ponies. Kolla här under. Jag letar ju alltid efter en speciell gingerbread pony. Då får du se det här. Det är en sån där, vet du. Galvanterna, eller vad heter de? Galvanterna. Wow. Oj, jäklar. Och här har vi ju den där är nice, Game 8. Flintstonesväskan där var ju skön. Här är väl han, vad heter han? Den långa killen. Ja. My kids sister. Ja, mycket fint här. Det är sånt jäkla utbud här. Det är svårt att se att någon skulle bli besviken. Här ser vi något vi gillar. Åh nej, åh jäklar vad fina grejer de hade här. Mm. Det här har köpt den här eller? Nej, inte nu. Jag har köpt den tidigare. Ja, det är fördel eller? Ja. Det här var ju, jag har aldrig sett. Alex, den här var ju grym som helst. Ja, den är jättevacker. Vad säljer du inte mig för? Och den där, ja. Ja. Är det från Oscar Aladdin kanske? Nej. Nej? Nej. Men är det så konstig färg på den? Eller är det glaset? Det är den gula versionen. Va? Det är den gula versionen. Gula versionen? Ja. Nej, nu talar det. Det är bra, du ser, jag är för trött nu. Jag har inte ätit på typ 17 timmar. Är det samma på bägge två, tror jag? Och den, 600 var. Ja. Men det där var ju galet, vi får bara filma. Det är ju hyr, ska jag säga det här. Hyr spel. Tydligt budskap. Ja. Vad tunga de var. Ser du räcken? Ja, ser bra ut. Det här var jättetrevliga säljare, de här två. Jag stod och hängde här för att de har ett jätteroligt utbud. Fan, blir jag av med allting? Ja. Ja. Men Alex verkar het på de här. Jag försöker bara så här zigzacka ut härifrån. Man känner att klockan är mycket nu, Emilia. Man känner det här. Man känner sig inte så här nöjd just nu. Nej. Eller gör man det kanske? Ja, de hade jätteroliga till våra barn, tänkte jag. Så här, det var någon Kirby där som flyger på en stjärna. Men... Den är paxad igen. Men de har väl som de klarar sig, tänkte jag. Det är bilar för dem nu. Här ser du. Mega Machine Sega, komplett igen. Fick du en 20 kronors låda även? 20 kronors låda. De som säger, känner dig, Ecken, vet att du gillar My Little Pony. Och kolla här. Alltså, titta här. Ja, det är original såklart. Ja, kolla. Alltså den här artworken. Men det här är ju nästan för bra för att vara sant. Ja, där är också en Teeny Weeny som är en sån mock också. Nu är så inte jag duktig på Marcus Bonner, men det känns som priserna här. Det måste vara ganska värt. Ja, det känns som bra priser. Jag är ingen expert på... Gud, jag vet nästan när jag vill ha dem. Nej, lugn nu. Ja, men inte när jag vill ha dem, för att jag samlar på Bonner. Kolla här, en iMac också. Och där är ju fanns det en bild. Jäklar vad de hade pony och grejer. Och Polly Pocket också. Ja, det är någon sån här, jag vet inte. Wow. Pikachu där läggs ner också. Pikachu och så där. Läggs ner där. Hjälpar, ska jag? Ja, där. Titta här. Oj, fint. Titta. Ja, det där var slutet på del 2. Det kommer även en sista tredjedel och då får ni se ännu mer vad vi hittar på här på Retromania. Vi får även se lite vad som hände efter själva mässan på lite efterfest. Yes! Hoppas vi ses nästa video. Ha det bra allihopa. Peace out!